Adam, du ser ut att du dukat upp en riktig festmåltid. Ja, det har jag, så. Ska vi hälsa tittarna välkomna till köket? Ja, men det tycker jag väl. Idag blir det liksom pang, en riktig festmåltid skulle man kunna säga. Ja, exakt, va? Vi har tagit inspiration från liksom 70-talet. Ja. Det är kanske en lite förbjuden tid när det kommer till just matlagning. Så kan det vara. För det kändes som det skedde mycket saker där som liksom man helst vill glömma. Som man helst inte vill äta idag kanske. Ja, du vet ungefär som tyskarna inte pratar om andra världskrig så mycket. Just det. Samma saker, kockar inte kanske pratar om 70-talet. Nej, men idag har vi liksom lokaliserat deras liksom mörkaste hemligheter. Ja, precis. Det finns en uppsjö av trevliga recept. Från denna tiden, ja. Från denna tiden, ja. Men vi fastnar ju just för en specifik här. Ja, för den här är väldigt lätt och enkel att tillaga. Vi spelar in detta precis kring jul här. Mm. Och då kanske man är trött på att stå i köket och fixa köttbullar och grejer. Då kanske man bara vill smaka någonting enkelt och lätt liksom. Ja, man är lite sugen på riktig mat kanske. Det brukar man ju säga. Uff, det här var gott för riktigt nu. Ja, precis. Så det är det vi ska göra. Det är alltså fiskmos. Just det. Så att det är ganska roligt. Fiskpudding nästan. Det är ju kanon för liksom, om du bor i studentlägenhet kanske. Eller studentlyan. Ja, eller om man är en gamer. Ja. Som, jag vet inte vad jag ska laga. Jag är trött på panpizza. Ja. Jag slänger ihop den här. Ja, enkelt. Lätt. Så det du måste ha för att kunna göra detta hemma är då en mikro eller varmvatten. Just det. På något sätt. Och de här ingredienserna. Och vi kanske kan förklara lite vad det är vi ska jobba med idag då. Ja. För att skapa den här så har vi då kapris, tonfisk, gelatinpulver. Man vet att maten är bra när den här kommer fram. Lite dragon, mejram, en hel gul lök. Ja. Persilja, ekologisk. Just det. Det är det man tänker på. Ja. Grädde, man kan vispa själv, eller kan man göra det enkla varianten. Ja. Oliver, garnityr, en lime, det är saften vi vill ha. Det är för syran. Ja. Höj upp syran. Precis. Mm. Här är en pjäs. Det är också lite för att få till den. Det är vackra. Ja, du äter med ögonen också, kan man säga. Just det. Ja. Och den ska ju då, det här härligt ska ju ligga på en bädd av sallad. Jag ska sova på en bädd, den här filen. Ja, precis. För gott. Det skulle jag säga. Ja, majonnäs. Och lite körsbärsmåter. Det är för garnityr. Garnityr, mycket garnityr här. Och för tittarna där hemma ska liksom ha koll på vad vi sysslar med, så har vi liksom en kamera takat här uppe. Där sitter det. Just det. Att du ska lösa upp gelatinet i kallt vatten. Okej. Okay. Då ska du ha en fjärdedels cup water. Ja. Ja, en fjärdedels cup, det är 0,6 deciliter. Det blir svårt för vi har inget mått idag. Men jag tänker att vinglas kanske får agera decilitermått. Det ska hacka upp en lök. Okej. Okay. Ska jag ta en hel lök eller vad sa vi? Hel. Nej, en tablespoon ska det bara vara. Så det var en liten, bara lite grann. Lite grann så. Man måste ändå vara inspirerad lite av Moberg och de här andra kockarna. De kör ju, släng ihop det bara. Det är inte noga. Nej, man behöver inte vara jättenoga. Nej. Det måste ni tänka på när ni gör den här fisken hemma sen. Att det ska vara roligt att laga mat. Och det ska inte kännas liksom som en skola eller militär. Nej. En, två, tre, fyra. Det är jävla äckligt lite. Jag har inte jobbat med gelatin förut. Det är ju annandagen detta. Vi spelar in den här fiskgrejen då. Det är kanske inte min starkaste dag. Men jag tror Hugo kan trolla lite i klippningen så att han tror att det verkar läck. Ja, bra. Men jag känner mig helt okej alltså. Ja, bra. Men jag vet inte om tittarna kommer vara imponerade av mina lökskills. Okay. Vad är nästa steg? Jag tror att allting ska blandas i den här. Okej. Okay. Där är då en tablespoon i där. Ja. Ja. Så där kör du salt, peppar, lime juice. Men han kommer ju vara sur den här fisken. Ja. Det här är ju en skitsur fisk. Men på bilden ser han glad ut. Jag vet inte, lime och tonfisk vet du fasen nästan. Nej, men när 70-talet vet du. Då körde man på, vet du. Ja, det var lika bra. Medan du gör det så kan jag ju förbereda den här salladsbädden han ska sova på. Han måste ju ha liksom en mjuk bädd. Men jag skulle kunna skära såna här fina små liksom fjäll. Det är ju en fröjd för ögat detta. Ja, mer än för smaklökarna kanske. Det vet vi inte än, men jag börjar fundera på det här i alla fall. Ja. Det får jag om. Jag gör en till. Gör en laddning till. Man ska inte vara rädd för att misslyckas när man lagar mat, ska jag säga. Vad händer om man häller i för mycket? Kan det inte hända någonting? Oj! Oj! Är den stel nu? Åh! Han skurit sig. Nej. Åh! Han är bara jätteäcklig. Ja, kolla! Det är ju gelé nu, Adam. Ja, men nu är han fin, vet du. Ja, fin. Då kan vi då förbereda. Ja. Jag förbereder. Add majonnäs. Det är i den kalla gelatinsmörjan. Jag ska se hur mycket majonnäs. En halv kopp ska det vara, så det är en del. Men jag köpte en fettrike. Det här är inget liksom för en light. Det är ingen lightfisk. Nej, för sen är det egentligen bara att mixa ihop alla ingredienserna. Ja, jag får att matkick inte har gått på den här än. Han gör ju mycket så här husmanskost och sånt där. Så här. Ja, men maträtt. Ganska enkel. Om man kan säga så här, det här är en klassisk maträtt. Det sånt gör han ibland. Precis. Men den här har jag inte sett. Nej, det är så här korsroganoff på liksom 5 minuter. Man kör inte den här, har han inte gjort. Nej, eller Filippon, eller Gillis, eller jag vet inte. Gabriel. Nej, jag vet inte. Vi ligger steget före, skulle man kunna säga. Det ska man verkligen säga. Vi är trendsättare. Även om de är så här, vi känner från tv-kockar, så gör de inga sådana här goda grejer. Nej.
De kan vara kända för vad de vill. Ja, de kommer inte vara kända för att göra fisken först. Det går ju trender på YouTube. Ja. Ett tag var det att man ska bränna mycket pengar. Mm. Så här, gör slime. Detta. Ja, gör slime. Gör du detta så får du en iPhone-grej. Precis. På poppis ett tag. Ja. Det är lite Mr. Beast-grej sånt där. Precis. Och nu kanske det blir det här, trenden är på YouTube, på internationella scenen är liksom, man gör så här fiskmos. Jag vet inte. Nej, det kan bli så. Vi får se. Nu tar vi ut den igen. Oj, det blir lite mycket gelatin kanske. Nej. Jag gör inget. Mm. Och så ska jag röra då bara. Ja, en halv deciliter skulle det vara. Limen. Limen och salt för in. Åh, det blir gott. Sen är det mix well, vet du. Och chill. Men ska inte det, är det tonfiskar nu? Nej, det kommer sen. Det blev ett slime-video ändå. Ja. Vi är lite sena på den här slime-videobollen bara. Men den tror jag blir ganska bra, va? Men behöver mer, för nu har han börjat sätta. Jag tror att han hade för mycket pulver. Ja, det var det jag misstänkte. För nu är han väldigt så ilsk. När ska grädden göra? Han ska in. Ja, bra, för jag tror att jag behöver grädden nu. Jag ska behöva en större skål. Nu har vi ingen. Nej. Nej, okej. Okay. Kör ner grädden. Bra. Blått. En table. Den här luktar som tonfisken. Ja, riktigt trevligt. Lite mejran. Ja, inte överdriva. Så. Lite dragon tablespoon. Ja, kör på. Det är mest för smaken så bara. Ja, färgen. Lite grann så. Sen är en tablespoon kapris. Det vet jag att folk inte gillar så mycket. Nej, men det är så. Jag behöver en gaffel. Det får man skita i nu. Men hjälper man. Satt han eller? Han sitter. Han satt sig som man brukar säga. Han har fått fäste. Ja, i burken. Fick du på den? Nej. Testar du? Nej, det här vet jag fan. Den går, jag tror inte vi får upp den. Varm vatten. Ja. Kör man lite. Kör två teskedar så. Lite kapris. Chopped ska det vara. Ja, självklart. Nu är all kryddor i. Ja, men då så, då kan vi bara forma då, eller? Jag tänker så här. Du häller ner han där. Ja. Åh, men här är han fin. I botten är han jättebra. Ja, det är en kanon. Jag jobbar upp han. Nu är han fin. Nu är han bra. Jag väljobbar. Det var majonnäsen, Adam. Okej. Behöver vi mer, eller? Nej. Så nu har jag gjort en klot. Han fick inte det här glansiga höljet som han har på bilden. Nej, men de kan trycka det. Ja, det är tryckfilmat. Och då gäller det, när man gör fenan här bak, då gäller det att platta till här. Så det blir så tydligt fenformig. Och var inte rädd för att den ska kladda lite? Nej. Men han har ju bara två ögon. Eller ja, det är en fisk. Eller en kentaur. Nej, cyklop tänker du. Cyklop. Kentaur har två... vad heter kentaur är hälften människa, hälften häst. Ja, det är inte riktigt det jag tänkte säga. Okej, jag börjar hacka upp lite fiskfjäll. Det är som att liksom samla halmstrå med det. När man gjorde en sån här midsommarkrans. Det är lite samma princip här. Ja. Jag tänker ifall folk kanske inte tittar på detta när det kommer ut. De kanske klickar in på den här vinen till sommaren. Ja, nu är midsommar snart. Det är midsommarrätt, är det ju. Ja, då kan man se detta som en midsommarrätt. Det som är trevliga med den här fiskmossen är att den passar ju alla årstider. Ja. Det kan vara en höstfisk. Ja. Det kan vara liksom en vinterfisk. Ja. Eller en sommarfisk då, som Adam föreslog. Ja. Jag tror att det här klarar det. Ja, bra. Snyggt. Ja, nu tappar han den så, men jag lägger den så först. Så. Men något i det stuket kanske? Nu kanske ni tycker att det här är larvigt, men det här är faktiskt ett riktigt recept. Ja, vi försöker bara återskapa detta. Okej, men jag tror att tänker att han ska vara lite blöt så att han får glansen. Aha. Det ser ut som att han precis varit ute och simmat. Ja, han är nyfångad. Det är som ett gott vin, sa han. Man tar tag i en och vänjer sig vid stanken. Ja, det tog ett tag att liksom vänja sig att dricka kaffe. Ja. Det är lite samma sak som med fisken. Men när den väl liksom har satt sig, då är det svårt att bli av med. Ja, det är det. Det är som en illaluktande lukt i väggarna. Ja. Det tar ett tag innan den satt sig, men när den väl har satt sig så... Då är det bara mål om. Ja, mer mask än fisk. Men här var en fin böj på den. Ja, det tycker jag. Jag börjar göra fener. Ja, bra. Jag ska få till det här leendet. Aha. Det här liksom klassiska... Fiskleendet. Ja. Det är ett leende som man aldrig glömmer. Så. Men då festlig måltid, vad jag säger. Oja. Det här, ja. Det är en riktigt kanonfisk. Det här tysta har ni aldrig hört oss innan. Men det, koncentrationen är ju liksom... Total. Viktigt att vara fokuserad. Här är originalet. Ja.
Och här är då den uppdaterade versionen. Just det, 2019. 2020 blir ju detta när detta videon släpps. Ja, kolla. Ja. Ja, ganska imponerande då. Ja, man ser inte dum ut, va? Nej, det känns att deras fisk blir lite längre. Och mer glans. Ja, det är lite mer elegans här. Ja, det. Han ser mer trött ut, den här fisken som vi har gjort. Ja, leendet blev inte riktigt, det är inte mitt bästa verk. Nej. Men annars är det inte dumt. Men de har, du ser han nosen där, de har använt blixt. Ja. När de tog det fotot. Vi har ingen blixt här. Nej, det har vi inte. Är du beredd att smaka rackaren? Tyvärr. Ja, tyvärr redo. Jag ska inte äta upp hela fisken. Men... det är ingen fredagsklipp. Nej, just det. Jag kör ögat. Så jag går rakt i ryggen. Nej, inte så farligt. Nej. Nej. Det helt okej fisk, ska jag säga. Ja, väl, det passar ju bättre till liksom fredagsmiddagen än lördagsmiddagen kanske. Det gör det verkligen. Och sen är det ju... det här ser väldigt trevligt ut på buffén. När han ligger i mitten. Ja, just det. Han ligger och vilar längst in i hörnet. Det är lite som grishuvudet, vet, på ett julbord. Ja. Han liksom ligger där och visuellt liksom utsöndrar lycka. Just det. Då kan du liksom placera den här längst fram i kön, så att säga. Ja. Så får man ett leende när man går in i buffén. Ja. Man har en positiv känsla med sig in i helgen. Ja. Och sen när Anna har varit här och ätit så är leendet försvunnit. Men... just det. Men det är... så är det. Så är det. Ja. Ja, det var det vi hade... att erbjuda. Ja. Vi har ju lite sugna på att göra några såna här maträtter från förr. Just det. Ja. Så finns det några fler maträtter från förr som är i det här stuket? Kan man ju kommentera det. Ja, och tycker ni att sånt här är kul så kan ni faktiskt... tumma upp. Gjort. Oh. Sen har inte så mycket att säga. Nej, det är som fredag. Det gör vi. Hej. Bra. Vi ska stänga av. God prost.